Svaga ben. Nej, det är skogen. Svaga ben, tunga skor. Kom här nu. Eng bit for. Men du ropar på sitt lag. Nej, du är bra. Alex. Alex. Vad ska vi göra? Vad blev det? 25? Ja, 26. Ja, men vi hade bättre lägen, va? Det var typ 4-5 poäng, inte 19. Ja. Då ni har 19 armhävningar efter den match och Alexander har plus 200. Efter lag blev nästan struken på grund av hur jävla dum kom på sätt. Vad är problemet? Ja. Vad är problemet för mig till? Nej, det är inte riktigt. Ja. Vänta till semifinalen. Men ni kan pumpa lite grann här. Lite starkare. Ja! Du kanske träffar Engby 1 och Engby vinner. Engby vinner kör väl Engby eller Göteborg beroende på index. Ja, men ni har träffat Göteborg i poolen, så de försöker undvika så det blir en. Jag tror. Bravo! Hej! Vad är analys? Gratis. Bra. Ja, Jimmy. Så enkelt. Kontradag kommer, kom igen. Domare klarar inte doma, då lyser en lampa, men blir enklare. Yeah.